Det är i slutet av juli 1966, högsommar och semestertider. Men det som framförallt lockar människor ut på vägarna är den intensiva jakten på två misstänkta polismördare. Det började här, natten mellan den 28 och 29 juli, på en bakgård i centrala Nyköping. Två unga inbrottstjuvar slår till mot en cykelaffär på Skjutsaregatan. Någon larmar polisen. Men tjuvarna är beväpnade och tänker inte låta sig gripas. Poliserna delar på sig och försöker genskjuta tjuvarna. Jag sprang efter och var ett tiotal meter bakom dem när jag hörde en av dem skjuta en k-pistsalva. Och jag anade då att den naturligtvis var riktad mot min kollega Sandahl som jag visste var här inne. På asfalten ligger polismannen Ragnar Sandahl svårt sårad efter en konfrontation med en av tjuvarna. Den 23-årige Gunnar Norgren som försvinner snabbt från platsen med sin kumpan. Han är 19 år gammal och heter Clark Olofsson. Det är nu den stora jakten inleds. Den verkar först bli kort eftersom den bil de båda använt snart hittas krockad i ett skogsområde några mil från Nyköping. Men inga andra spår efter Norgren och Olofsson. Ynglingarna lyckades forcera polisbärarna och ta sig till Stockholm där de rånade en bank på Östermalm på 70 000 kronor. All tillgänglig polis sätts in i jakten på de två gärningsmännen. Sandahl kämpar för livet och nyheten om hans tillstånd varvas med ständiga rapporter om jakten på de två gärningsmännen. Med hjälp av rörliga enheter, alltså radiobilar och motorcyklar och helikoptrar, så avkammade vi då sektor efter sektor. Och det håller vi på med fortfarande. Den 13 augusti dör Ragnar Sandahl. Han blir den första polisman på 6 år som dödas i tjänsten. Polisjakten trappas upp ytterligare. Några dagar senare hittar man området där de båda gömmer sig. Polisen omringar en bostad och avlossar flera skott in i lägenheten. Och så ropade jag in att de skulle komma ut med uppsträckta händer. Och det tog inte lång tid förrän Norgren kom ut, låste upp dörren och kom ut med händerna över huvudet. Norgren är sliten efter 3 veckor på rymmen och vid häktningen erkänner han att det är han som avlossat skotten som dödade Sandahl. Clark Olofsson lyckas hålla sig undan ännu en tid. Han spåras till sin hemstad Göteborg där polisen betar av de många tips som kommer in. Idag på eftermiddagen kunde polisen med 3 bilar bege sig till en adress på Västergatan i de centrala delarna av Göteborg. Det är det vi ser här. Poliserna var beredda med den vanliga arsenalen av vapen, skottsäkra västar och hundar. Dörren slog man in när ingen öppnade eller svarade och släppte sedan in en hund. Där visade sig att lägenheten var tom. Men den 25 augusti lokaliserar man Olofsson till ett skogsområde i Göteborg. Där är han tillsammans med sin flickvän. Ett stort polisuppbåd mobiliseras. Det var genom Olofssons syster och hennes fästman som polisen för en vecka sedan kom på det spår som ledde till gripandet av Olofsson. Jag kopplade ett strupgrepp bakifrån. Omedelbart så slängde han höger handen mot bakfickan och fick upp sin pistol. Jag skjuter er, jag dödar er, så han släpp mig. Det blev tumult där på den här berghällen och jag koncentrerade mig ju helt på högerhanden där han höll pistolen. Ett andra skott brann av och det var väl troligtvis det som träffade kollegan. Allvarligt? Nej, det var väl bara kött så. Vad sa han sen när han förstod att det var ute? Ja, jag sa till honom då när jag fick vridit vapnet och handen på honom att nu är det slut, Olofsson. Ja, sa han. Jag ger mig. Trots det brott som Norgren och Olofsson medverkat i och trots de långa fängelsestraff de döms till så är det många som har svårt att dölja sin beundran för dem. Framförallt Clark Olofsson framställs som rebell och kultfigur och gör ett massmedialt genombrott.
När Bo Widerberg bestämmer sig för att göra film av Nyköpingsdramat är det logiskt att han till huvudrollen väljer den tidens stora svenska popstjärna Tommy Blom från Tages. Jag ställer väl en fråga i filmen som kan gå ut på att man bör ju inte i första hand fråga sig varför den här unge mannen sköt en polis, utan man bör fråga sig varför samhället tillåter sig att skada sig själv genom den här pojken.